Europeiska unionen och Kina har tecknat ett handelsavtal. Kinesiska kommunistpartiet har lovat mycket, men kan det hålla sitt löfte? Det kinesiska kommunistpartiets trick att hitta på nya begrepp för att släta över negativa frågor kräver kreativitet som vi snart ska få se. Välkommen till Kina i fokus. Trots Kinas alla kränkningar av de mänskliga rättigheterna, arbetslägren i västra Kina, organskörd och att Kina försökte dölja viruset innan det spridit sig över hela världen, så har Kina och EU kommit överens om ett nytt handelsavtal utan att det nämner något om slavarbete. Förhandlingarna påbörjades 2013 och uppgörelsen stöds av alla EU-länder. EU har i princip enats om ett handelsavtal med Kina. Det ger EU större tillgång till den kinesiska marknaden. Vi talade med en expert. Han säger att Kina har ignorerat sitt avtal om arbetares rättigheter. Alla vinner inte på den här affären. Those who are losing are clear. It's Chinese dissidents, it's Chinese workers, it's Chinese religious minorities in Xinjiang, in Tibet, in Inner Mongolia and elsewhere. China has not made any substantive offer to move forward with its commitments under any international treaty. It's a year to the day that China arrested the guy who tried to warn the world around COVID. Han säger att Europeiska kommissionen höll överenskommelsen så långt borta från Europaparlamentet som möjligt. Ändå är parlamentsledamöter de som är ansvariga inför väljarna. And in my experience, when governments are keen to keep deals away from parliament, it's normally because they're afraid, not open to the scrutiny. Han säger att Kina för närvarande undgår repressalier för att inte följa grundläggande mänskliga rättigheter. There's going to come a day when we're going to have to take action against China. And my view and the view of many of those I speak to is that that time has come. Armstrong tror att vissa i Bidens team kommer att ha en tuff attityd mot Kina. Look no further than his national security advisor, Jake Sullivan's tweets. He was clear. The EU should delay this decision. It should wait. It should look to strengthen Atlantic alliance and it should work with the US to tackle and to take on China. Han säger att Kina har avvärjt alla förpliktelser som kan ställa Kina inför internationell domstol och där det tvingas vittna. För tillfället behöver det inte rättfärdiga sina brott mot mänskliga rättigheter gentemot det kinesiska folket. När 2020 närmade sig sitt slut gjorde kinesiska internetanvändare en sammanfattning av de nya termer som skapats av det kinesiska kommunistpartiet. KKP använde sig av detta för att dölja den verkliga negativa innebörden. Som exempel kallas prisökningar semestereffekter även när prishöjningarna inte har något att göra med semesterhandeln. Uppsägningar kallas att bistå med talanger till samhället eftersom de uppsagda inte längre kommer att arbeta i företaget och därför står till samhällets tjänst. Elrestriktioner kallas organiserad användning av el. Översvämningar kallas expansion av vattenområden. Konkurser kallas företag i vila. De fattiga kallas potentiellt rika människor. Jordbrukare kallas nya industriarbetare. Genom att ändra termerna och deras betydelse får KKP negativa situationer att låta positiva eller neutrala. Detta innebär att KKP kan slippa ta någon skuld till något eller ansvar för de människor som påverkas negativt och undvika dåligt rykte. Det viktigaste i år var utbrottet av coronaviruset. För detta hade KKP också en ny term. KKP underrapporterade dödsfall i Kina. Man mörkade pandemins verkliga situation genom att kontrollera media, tysta visselblåsare och manipulera Världshälsoorganisationen. En taleskvinna för KKP avslöjade syftet med detta. Det kallades för att skapa korrekt kollektivt mänskligt minne. Det är inte första gången KKP förskönar negativa termer eller flyttar fokus på detta sätt. Under många år har arbetslöshet kallats att lämna arbetsplatsen och de betecknar kritik som att såra det kinesiska folkets känslor. Med detta väcker KKP människors ilska mot kritikerna även fast det kritikerna gör är att försvara det kinesiska folkets rättigheter. Detta lyckas också flytta fokus från KKPs missgärningar. Tack för oss och på återseende.